man ner vid Friseboda som det kallas. Även kallat Gropahålet. För er som är intresserade så kan ni pausa filmen vid behov. Och det ungefär här som jag står nu. Det är den 23 september 2024 idag. Och termometern i bilen på vägen hit visade 20 grader. Det är till och med någon som har seglat hit. Till och med så att det finns snypan här. Här finns även, om så önskas, möjlighet för att grilla. Och det är Helgo som rinner ut i havet här. Men nu så ser det snarare ut som det är tvärtom, att vattnet rinner bakåt. Fåglarna sitter där och vilar.
vågorna som slår mot stranden här. Och även här kan man se hur disigt det är i luften. Och det får väl vara allt för denna filmen. Tack för att ni tittar så här långt och hoppas vi hörs och syns i nästa film. Och prenumerera gärna på filmen och dela till sociala medier om ni känner för det. Hörs och syns.